och välkomna till en ny video. Idag ska vi spela lite i enhet 1968 Vietnam. Och det, för ni som inte vet, så ska man skjuta folk. Eller döda folk, eller kniva folk, eller vad man skadar folk. Man ska i alla fall slåss. Nu har vi förlorade. 8 kills den här runden och 8 death. Den här... jag tror nog att jag kommer köra med den här Attica nästa runda också. För att jag tycker att jag gör ganska bra med... Nej, inte Riverside. Den är... Jag vill inte köra den. KV, det är den jag gör bra med, den där Ithaca. Absolut inte Longbach, för den är så tråkig. Den är sämst. Enligt mig. Vänta, vi ska vara i Vietkong igen. Vänta, vi tar med sån där. Supermormor skapas vi på. Jag spannar på. Varför håller jag min pistol så? Varför håller jag min pistol så där ful? Jag tror att jag måste höja mitt ljud lite. Så. Man hör väldigt dåligt. Vänta, fan. Jag tror vi måste upp här för att slåss. Dö. Vänta, de är där borta. Det är, jag snipprar med shotgun. Det är väl inte det olagligt. Inte, jag slänger granater på dem. Så, och sen innan jag börjar slåss mot dem. Jag får använda granater. De är dessutom fler, verkar det som. Och då får man använda granater. För då... Trots att det är ful spel. Och shotgun får man använda. No! De väljer fram. Boisen går fram här. What? Dubbelkill. Dubbelkotral. Jag fick 2 kill. Så. Nu är jag en prossa på... Jag är en prossa på det här nu. Ska vi attackera det där stället, ja? Då behöver vi... Inte kniven, för den är inte bra. Tycker inte att den är jättebra faktiskt. Den är kan... För att den kan... De hinner skjuta in en innan man kan komma fram. Vänta, vi måste... Jag är prossa på att inte få rag... På att inte raga... Ha, död... No, jag blev dödad. Headshot fick jag i alla fall. Den andra personen som var där uppe. Vänta. Nu måste vi hitta något. Vi måste hitta där reda på alla fiendernas positioner. Kan de vara någonstans? Kom fram nu. Vi ska inte göra... Vi är inte farliga. Vänta, gömmer de sig i vattnet? Ifall de gör det så kommer de få stryk av Vietkongernas armé. Vänta, vad kan de... De är där borta. Granater. De är nog fler. Så jag använder fulspel mot dem. Vänta, det stack igenom ett vapen genom väggen. Och så sköt han. Han dog. Han dog. Nu går vi upp här. Boisen går upp här och för att skjuta.
Ja, ah, nej. Jag måste... Fan, jag dog. Jag gömde mig bakom en sten. Ja, död. Vi måste gå till attack. Vi, vänta, vad är det här? Stack det upp en hjälp? Jag sköt. Vi skjuter i varje... Vi skjuter i de döda kropparna. Så, vänta, det står ju folk där borta. Jag dog. Och det blev snipplad på distans. För jag... Vänta. Vänta. Död. No. Jag fick ett skott i huvudet. De där personerna är i strid just nu. Så jag måste... Jag ska picka deras såna där gubbar. Som står där. Jag ska picka boysen. Där igen. Död. Död. Vi skjuter alla. De har svårt då. Jag fick ett skott. Där. Död. Jag gör bra med snippra, verkar det som. No. Jag gjorde inte tillräckligt bra. Vänta, det kommer väl... Det väljer fram styrkor här. Vänta. Det är nog någon här nere. Ja. Vi fick honom. Vi håller på. Död. Vi får en massa key. Jag behöver mina kills. Jag behöver killsen för att försörja alla. För att ha råd med mat. Annars tjänar jag inga pengar. Det här är min sniperkarriär. Som håller på. Vi måste få den där snubben också. Vänta, dog han när han föll ner i vatten? Vi kan ta de här gubbarna. De verkar vara ett större hot för våra gubbar. Nu är den personen död. Jag kör. Nej. Vänta, vi måste... Den där gubben måste vi ta. Jag är skadad. Måste ta skydd. Nej. In här. Nu måste vi... Det ligger en kropp här. No. Vänta. Det är nog också att avsluta videon snart. Snart. Vänta, det är folk där borta. Gubbarna är där borta. Död. Alltså, sin luk dog. Dö. No. Men håll käften så ses vi i nästa
video och hej då!